samtidigt då som det är liksom lite, det är ju alarmerande att de har blivit så bra. Och ja, det är väl som allt annat, tänker jag, som immaterialrätt och vad som helst. Du kan inte skydda dig 100% mot någonting längre. Du kan bara minimera genom att liksom vara påläst och alert. Men tyvärr så minskar det ju också möjligheten för andra. Jag ska bara ta ett exempel då. Att det är ju väldigt många som det här med att sälja. Om du har köpt en resa eller du har fått ett presentkort på en resa och du inte vill åka då, och då tänker man så här, då kan man sälja den biljetten och så kan man byta namn och så kan man, kan någon då få en billig resa. Men det är väldigt, väldigt hög grad bedrägeri. Och då har jag ju i min mest snabbväxande grupp, heter Vi som älskar resor på Facebook. Och det är alltså 86 000 medlemmar, och den har gått från innan den 20 december var det 19 000. Då förstår du hur snabbt den växer. Så den är ju, den kräver ju jättemycket jobb. Och det är ju jättemånga otroligt inspirerande reseberättelser, och människor hjälper varandra, de hittar hotell som de får tips om och restauranger och det.